Tjena! Tänkte att vi ska prata lite om sex mellan syskon och sex mellan föräldrar och barn, eller barn och föräldrar, eller mor och farföräldrar och så vidare. Alltså sex inom en väldigt nära släktrelation. Missa inte att allt mitt material finns på danielsjuridik.se. Jag har alltid tänkt att det är ju förbjudet med sex inom de här nära relationerna. Och jag har alltid sagt det till mina elever också, utan att problematisera det så där väldigt mycket. Och jag har pratat om det som att, ja men det är inte så konstigt kanske att det är förbjudet, för att jag menar dels det här med genetiken, att vi inte ska, eller att vi måste blanda upp DNA lite mer och så vidare. Men också det här med att det kanske känns lite konstigt så. Och det där tänkte jag att vi ska diskutera lite grann, och jag vore väldigt glad om ni vill gå in och hoppa in i diskussionen genom att skriva lite kommentarer, antingen här eller på min Facebookgrupp som heter Daniels Juridik. Ni kan gå med i den via min hemsida danielsjuridik.se om ni vill. Det var så här att igår så pratade jag med min kollega som sa att är det inte konstigt att man får ha sex med sina syskon eller helsyskon då, eller mamma och pappa och så vidare. Och så tänkte jag att det får man väl inte. Och då så började vi prata om 6 kapitlets 7 § i brottsbalk som ändrades 2022. Jag har läst på lite grann sen efteråt då, och den ändrades faktiskt inte i sak, så att det har inte förändrats. Innebörden av den här paragrafen har inte förändrats, men man har lagt till ett ord i alla fall, och det ska vi prata lite grann om. 6 kapitlets 7 § i brottsbalk har brottet samlag med avkomling och samlag med syskon. Och då står det så här: den som i annat fall än som avses förut i detta kapitel, kan vi också titta lite grann på, har vaginalt samlag med eget barn eller dess avkomling, alltså barnbarn och så vidare, döms för samlag med avkomling. Den som i annat fall än som avses i detta kapitel har vaginalt samlag med helsyskon döms för samlag med syskon till fängelse i högst 1 år. Och det är det här ordet vaginalt samlag som vi fastnade lite grann på. Och av ordalydelsen, alltså vad som står här, då står det ju att det är alltså förbjudet att ha vaginalt samlag. Det vill säga, det man tänker sig då är liksom ett traditionellt sexuell relation mellan en man och en kvinna, där det är penetration av vaginan som är liksom med penispenetration i vaginan som är det som har hänt. Och då skulle ju då alla andra sexuella liksom relationer eller kontakter vara okej. Och så verkar det faktiskt vara. Och här får ni jättegärna gå in och rätta mig om jag har fel. Givetvis är det inte okej liksom att ha andra sexuella relationer med sitt barn om barnet är ett barn. För då finns det ju det här med våldtäkt mot barn och så som finns tidigare i det här kapitlet. Men alltså, tänk er en situation där alla inblandade parter är vuxna, myndiga och så. Och samma sak då med helsyskon, att det skulle vara liksom okej då. Och det verkar vara så här. Jag har läst på i proppen, alltså förarbetet till den här förändringen. Det man la till här 2022, det var att man la till det här ordet vaginalt. Och det gjorde man för att man hade ändrat andra paragrafer i det här kapitlet. Om vi går upp till exempel jag tror i våldtäktsbrottet här. Här står det: den som med en person som inte deltar frivilligt genomför vaginalt, analt eller oralt samlag eller annan sexuell handling. Här la man till de här orden, innan stod det bara samlag, nu har man lagt till då vaginalt, analt eller oralt. Och det har man gjort för att man vill göra det mer könsneutralt, det här brottet då. Och då var det så att, och det visste inte jag då, att även innan så var det alltså det som var förbjudet inom det här nära släktrelationerna att ha sex, det var det vaginala, fast det stod inte det ordet. Men då betydde samlag, betydde då vaginalt samlag. Och nu när man då ändrade och la till de andra formerna av samlag, så har man också då, var man tvungen att gå in och ändra här och lägga till vaginalt samlag. I förarbetet ska vi se om jag kan få upp det här. Propp 21-22:231, så resonerar man lite kort om detta, och jag blir inte riktigt klok, men man säger i alla fall att man ville inte göra en ändring i sak, för det var inte det man hade utrett här, liksom huruvida man skulle utvidga det här brottet till att även innefatta då andra sexuella förbindelser mellan dem i den här typen av nära släktskap.
Men det vill man alltså inte utvidga, och därför la man till ordet vaginalt och inte de andra. Och konsekvensen blev ju att det blev samma liksom, betydelse som innan, så man gjorde inte en ändring i sak. Alltså, det är fortfarande så, om jag tolkade rätt, okej då med andra typer av sexuella förbindelser mellan föräldrar och barn, under förutsättning att alla är vuxna och inga sådana konstigheter, och under förutsättning att det är frivilligt, och även mellan helsyskon. Och här funderar jag lite grann då på, borde det vara så här? Och här kan man ju fundera lite grann på vad är syftet med att det är förbjudet med vaginalt samlag. Och det är de inne på här, att nu ska vi se om jag kan hitta det här nu. Ska vi se. Nu hittar jag inte det bara för det. Ni får gärna läsa proppen själva. Så slipper jag fastna upp för länge vid det. Jo, i alla fall. Dels, det fanns två syften. Dels så var det genetiska som jag pratade lite kort om innan kanske här. Nej, men att om man får barn med någon i så nära släktskap så kan det bli lite fel. Lite inavelsproblematik. Så. Men så var det också det etiska perspektivet. Och det är där jag funderar lite grann på. Och om man kan diskutera, eller det kan man ju såklart, vad tycker du då? Borde det vara liksom okej att ha annan typ av sexuell relation än just vaginal sex, vaginalt samlag med till exempel sina helsyskon eller föräldrar, barn och så vidare? Ur det rent genetiska perspektivet, inte okej med vaginalt samlag, men då borde det ju, om det bara hade varit det perspektivet, alltså det argumentet, vara okej med all annan form av sex. Alltså, om det inte ska vara okej med någon annan form av sex, så måste det alltså bygga på någon annan argumentation. Någon form av etiskt ställningstagande som säger att det är väl lite konstigt någonstans. Man kanske, jag tänker lite grann så här, skulle kunna tänka sig att man kan ha någon form av beroenderelation. Vilket gör att man har svårt liksom att säga nej till exempel. Även om man är vuxna och så i en så nära släktrelation. Så det skulle väl kunna vara ett sånt argument. Man kan ju också bara tänka sig att jag tycker att man tycker att det är konstigt och lite äckligt och så. Sen huruvida det är ett bra argument för att förbjuda annan typ av sexuella kontakter, det vet jag inte. Det kan väl vara uppe för discussion, som man säger. Ja, verkar vara tillåtet. Är det inte det, så kommentera gärna, så får jag ändra. Kommentera gärna annars hur du tycker och tänker kring den här frågan. Här kan man alltså ha massa olika åsikter beroende på vad man väljer att inta för liksom argumentationsståndpunkt i det här. Bra, tack hörni.